krona för att hålla sig. Hej! Så poserar. Nej, jag kommer om. Det var det jag menade. Jag fick nej, jag tar den. Jag kommer om. Hanna. Hejdå. Verkligen, den går. Här, du kan filma den. Den går som att den går runt. Nej, du klättrar inte på, eller klättrar på axeln faktiskt. Kan du gå ner med axeln, för sen när jag kommer upp på axeln. Nej. Den kosar bara. Kom nu. Jag tror det är jättefin. Sådana katt vill jag att vi ska köpa. Ja, det var sånt jag vill. Säljer du inte det hjärta? Du är jättestor och fin. Kom hjärta. Ta dem. Vänta, vi står alla tre i en cirkel. Kom, sätt dig här också. Kolla, den låter dig krama till och med. Ja. Så. Kolla, låt henne krama. Aj, gud vad du är söt. Det är så jävla. Ja, de är så mysiga. Alltså, det ligger bredvid mig i sängen. Jag tror du kan kolla vad den heter ifall du står på kopplet. Det är lite svårt, man måste öppna. Men han kramar ju inte så att jag vet inte. Jag tror man kan kolla runt. Nej. Finns inte. Nej, du är så fin. Jonas, hur kan de släppa dig? Jag skulle bara ha dig inne. Skulle inte ens låta mina vänner knappa den. Ola, ni låter som att ni tvingar den till någonting nu. Jag kollade, den till och med låter tassarna. Katter brukar inte gilla tassar. En sten. Det är så fint. Jag var väldigt glad i din sten. Hejdå. Okej, hejdå. Vad gör du där vid soporna? Du är verkligen underbara. Nope, jag gillar henne, säger han. Jag menar inte henne, jag menar mig henne. Kom hjärta, det är så fint. Du har så fina tassar. Jag tror inte den gillar om vi tvingar den till det. Alltså, jättefint. Okej, jag tror det räcker för det, eller hur? Nej. Skaka då. Bidjanum, benim. Tatlish kojo. Jag blev chockad. Och du skulle vilja vara hemma, va? Kawaii, neko. Eller hur? Från och med nu, jag ska börja gå.